I början av året stod det klart att Pernilla Wahlgrens äldste son, Oliver Ingrosso, skulle bli förälder tillsammans med kärleken Zoe Faye Brown. Jag och Bianca sa det här om dagen, vi kan inte prata om det utan att börja grina. Att vi ska få se Oliver bli pappa. Han är sådan himla fin person. Han har sånt stort hjärta och har alltid sagt att han trivs bäst med barn och djur. Det ska bli jättefint att se honom bli pappa, har Pernilla tidigare sagt till Aftonbladet. Hela sommaren har Pernilla gått runt och väntat på att få bli farmor. Jag ser fram emot att få gosa och dofta på bebisen. Jag ser också fram emot att kunna ställa upp och avlasta Zoe och Oliver när de behöver. Jag vill vara en närvarande farmor. Det ska också bli så fint att få se Oliver i rollen som pappa. Jag tror han kommer en bli otroligt bra pappa, säger Pernilla Wahlgren i en intervju med Mamma. Och nu i morse slog drömmen in. I ett inlägg på Instagram Stories lade Zoe Faye Brown ut en bild på den nyfödda sonen med namnet, Carly Ennio Brown Ingrosso. Och tänk vilken bra timing. För ikväll börjar dessutom den nya säsongen av Wahlgrens värld. Pernilla postade tidigare ett något kryptiskt inlägg på Instagram med orden, Miracles do happen, blott hjärta. Det är oklart om det har med nyfödda barnbarnet att göra dock. Men flera personer i kommentarsfältet har börjat att gratulera Pernilla till sitt nyfödda barnbarn. Och äntligen, knäppta händer stort grattis. Det är en lycka som slår det mesta blott hjärta snurrande hjärtan blott hjärta, skriver en person. Grattis till er lille prins Krona, skriver en annan. Grattis, du kommer bli super, rött hjärta.